Välkomna tillbaka. Som jag berättade innan, kanske när det var inte kommit in på det, utan det var någon här i pausen som jag pratat med om det. Men nu ska alla få höra historien här. I Leipzig så lärde Amanda känna sin fiollärares son, Julius Röntgen. Och Julius, han var 2 år yngre än Amanda. Men han var redan tonsättare, pianist. Han var ett musikaliskt underbarn som skrivit sina första kompositioner redan när han var 9 år gammal. Och när han träffade Amanda så hade han redan fått 10-12 verk publicerade, 18 år gammal. Julius, han beskriver det första mötet i sin dagbok den 11 november 1873. På kvällen kom fröken Meyer, pappas fiolelev från Landskrona i Sverige, hem till oss. Vi spelade kompositioner av fröken Meyer och E-moll fantasi och fiolsonat av mig. Var det då kärlek vid första ögonkastet? Ja, kanske inte riktigt. Det tog i alla fall väldigt lång tid innan det hände någonting. Julius, han var väldigt blyg och han föredrog musiken för att uttrycka sina känslor. Amanda, hon var mycket omtyckt och hon blev snart en naturlig del av det röntgenska hemmet. Året därpå firade hon jul hemma hos Röntgens i Leipzig och under julgranen hittade hon det första stycke som Julius hade tillägnat henne. Näckens polska variationer för kano över svensk folkvisa. Näckens polska, den finns i många olika versioner, men Julius, han hade citerat första versen från det svenska textoriginalet från 1812 på första sidan i sina noter. Det är ett helt fantastiskt stycke och det är helt klart ett försök att imponera på Amanda. Och det verkar ha lyckats, för när man tittar i deras dagböcker så i mars 1875 så byter Amanda ut det formella herr Julius i sin dagbok till J.R. Och Julius i sin sida, han ändrar Fräulein Meyer till A.M. Det är en svår tid för Julius när Amanda åker hem över sommarlovet 1875. Men kommer tillbaka till Leipzig på hösten och deras relation fördjupas. Julius, han skriver i sin dagbok i november: Wir wollen einen Tausch der Liebe wagen. Det betyder ungefär vi vill våga utväxla kärlek. Nästa vår, då har Amanda sin sista fiollektion i maj för sin lärare. Och den 10 juni 1876 är det meningen att hon ska åka hem till Sverige för gott. Julius, han tristar sig nu till att skriva ut hela hennes förnamn i sin dagbok. Amandas dagboksidor från perioden den 3 till 12 juni, de saknas tyvärr. Kanske blev det lite för privat, kanske tog hon bort dem eller någon efterlevande. Men Julius noteringar finns kvar. Och det är nu eller aldrig för Julius och Amanda. Medan Amanda dricker avskedste hos några bekanta på eftermiddagen så sätter sig Julius ner med sina föräldrar. Julius skriver i sin dagbok: Berättade allt för mamma och pappa. Amanda fick inte lov att åka och stanna. Meddelade Hamburg och Landskrona via telegram. Vi är så lyckliga. Så hemresan blev uppskjuten. I och för sig bara med en dag. Men, som Julius skriver, en vackrare dag än alla föregående. Eftermiddag i Rosenthalparken spelade med Amanda. Sedan förberedde vi hennes avfärd klockan 10 på kvällen. Återvände min älskade brud till Sverige via Hamburg. Adieu, auf Wiedersehen. Men det tar nästan ett år innan det unga trolovade paret kan omfamna varandra igen. Och under tiden så vidtar en intensiv brevkorrespondens.
Han kan också i Amandas dagbok få viss vägledning kring hennes känsloliv. Hon skriver den 2 juni 1877. Hur olika idag emot igår. Hur glad gjorde man Julius julbrev, jag kan ej beskriva. Tårar av den innerligaste tacksamhet och hjärtligaste glädje framträngde. Att det finns sådan lycka på jorden. Och så hade jag gått och längtat varje dag. Visste ej rådet om det skulle vara ont på Julius eller på posten. Stygge kära bolag, jag ska ej göra så mer. Jo, naturligt. Hon visste tydligen att ett paket var på väg också. 4 dagar senare skrev hon, hurra, notisen över utländska paket har kommit. Tänk att man ska vänta ända tills måndag. Bäh. I paketet som kom fanns förutom förlovningsringen de nytryckta noterna till Julius variationer över Näckens polska. Det här var en lång utvikning, men vi tänkte nu att ni ska få höra ett litet smakprov från Julius fina piano. Så välkommen in Bengt. Tema och variation nummer 1 och 2 för Näckens polska variation. Stycket Näckens polska, eller den här folkmelodin, det blev lite grann som ett ledmotiv för Amanda och Julius. Och melodin den återkommer också några år senare när de tillsammans skriver en serie stycken för fiol och piano under titeln Schwedische Weisen und Tänze, alltså svenska visor och danser. Och nu ska Cecilia och Bengt spela nummer 4 där ni hör. Länken kommer tillbaka i den långsamma mittdelen. Varsågoda. Mm.
1878. Det var ett mycket aktivt år för Amanda. Det var samma år som hon skrev de 6 styckena för fiol och piano som vi hörde precis under pausen. Och hon var också ute på turné. Hon turnerade bland annat med sopranen Louise Pyk, baritonen Wilhelm Lundvik och pianisten Augusta Kjellander. Och de gav 31 konserter i 26 svenska och norska städer. Och året därpå så utvidgade de sin turné till flera andra europeiska länder. Julius, han är också mitt uppe i sin karriär. Och sedan 1878 bor han i Amsterdam där han har blivit huvudlärare på en ansedd musikhögskola. Det unga paret träffas så ofta de kan. Och den 25 juli 1879 så blir deras förlovning officiell. Och ett år senare så gifter de sig här i Sverige, här i den här fantastiska kyrkan, Sofia Albertina kyrka. Här har vi en teckning som Julius far gjorde. Minnen från den 28 juli, ser ni längst ner, Landskrona. Kyrkan har inte ändrats så mycket, omgivningarna, med all säkerhet. Men kyrkan lär ha sett ut ungefär så här, med undantag för färgen på bänkarna och det här krucifixet som är uppe på sidan där. Det fanns tydligen där altarmålningen är idag, om jag har blivit rätt informerad. Därefter giftermålet så gick flytten till Amsterdam och de installerade sig i sin första gemensamma bostad på Van Berlestraat nummer 13. I december anordnade de sin första julfest och de har då satt ihop en samling musikstycken som de kallar för 5 december 1880 Sankt Nikolas Schwank. Och schwank betyder ungefär nyck eller skämt. Och Sankt Nikolas infaller då den 5 december och det är holländska julafton kan man säga. Det är då Sinterklaas och man delar julklappar. Och i det här häftet så var styckena komponerade av antingen Sankt Nikolas eller Sankta Nikolina. Och vi ska höra ett exempel på Sankta Nikolinas idéer här. Och det är ytterligare ett prov på Amandas kärlek till svensk folkmusik. Och vi har då en tredje musiker ikväll, passionerad kammarmusiker som ofta spelar tillsammans med Cecilia och Bengt. Hon spelar också i den flerfaldigt grammisbelönade stråktrinnen Siljakos Persson Reitinen. Och förra året släppte solskiva. Till vardags är hon solosolist i Kungliga Hovkapellet. Men ikväll är hon i Landskrona direkt från Kungliga Hovan. Tätti Reitena. Stycke som heter Allt under himmelens fäste och det är en traditionell folkvisa som Amanda har arrangerat, eller rättare sagt melodin är som den är men pianot är Amandas, så varsågoda. Thank you.
Tack så mycket, Katti. Kanske var det till och med Amanda själv som spelade cello på den här julfesten. Hon var även en mycket duktig cellist. På den här julfesten så var Amanda redan i fjärde månaden. Och året därpå föddes Julius junior. Hon blev nu tvungen att sluta ge konserter offentligt, men hon gav inte upp musiken för det. Hemmet i Amsterdam blev ett musikaliskt centrum där paret höll musiksalonger och musikaliska storheter kom och gick. De var bland annat mycket nära vänner med Edvard Grieg och Johannes Brahms. En annan i bekantskapskretsen, det var furstinnan och pianisten Elena Bibescu. Hon ansågs vara en av den tidens främsta konsertpianister. Och hennes make, den rumänske fursten Alexander, han beställde en pianosvit av Amanda och Julius. Och 1883 så var Zwiegespräche klara, dialoger för piano. Och på noterna så står det tryckt Zwiegespräche av Julius och Amanda Röttgen. Men det framgår inte vem som skrev vad. Det verkar ha roat om att låta publiken istället gissa vem som var upphovsperson. Tack vare Julius dagbok så har man kunnat fastställa vem som skrev vad. Så att vi vet det. Men nu ska vi se om ni kan lista ut. Varsågod Bengt, ska vi få höra nummer 2 och nummer 4. Thank you.
mycket, tack så mycket, Bengt. Ja, vad säger ni? Är det någon som vågar sig på en gissning? Vem tror ni hade skrivit det sista stycket, till exempel? Ni har 50% chans att gissa rätt. Någon? Nej. Men ni är i gott sällskap, för det sägs att inte ens Julius föräldrar kunde lista ut vem som hade skrivit var när de spelade upp hela den här pianosviten. Det här andra stycket var faktiskt skrivet av Julius, men han har senare också arrangerat det här för fiol och piano, och då kallar han det för Swedish Intermezzo, eller Swedishes Intermezzo till och med. Så att det där finns ju helt klart en anknytning till svensk folkmusik även här. Nu är vi framme vid 1883, och här har vi Amanda i sin lille Julius. Han är väl kanske 2-3 år här. De första 7 åren av äktenskapet verkar ha varit en period av stor lycka, trots flera missfall efter Julius. Men efter andra barnet, Engelbert, så började de första symptomen på lungsjukdom visa sig 1887. Man tror att hon led av lungsäcksinflammation. Under resten av livet så är hon sjuk i perioder av och till. Men det hindrade inte henne från att resa. Bland annat så reste hela familjen med barn och allt till Norge sommaren 1891, där de träffade Edvard Grieg i Bergen. Hon fick inspirationer till att skriva sitt sista större verk, pianokvartetten i E-moll. Amandas handskrift är daterad till julen 1891, och i ett brev till Edvard Grieg så skriver Julius: Es ist ein prächtiges Stück. Det är ett praktfullt stycke. Och Grieg svarade att det inte förvånade honom det minsta, eftersom han alltid hade hyst den största beundran för hennes begåvning. Nu kan det hända att han beundrade andra saker också, men det är en helt annan historia. Men det kan man läsa mer om i Bengts fina skiva Amanda och Julius. Trots perioder av sjukdom med behandling i Schweiz och rekonvalescens på franska rivieran, så mådde hon ändå bättre mot slutet av sitt liv. Hon planerade till och med inför comeback som violinist nu när pojkarna hade blivit större. Här har vi Amanda ungefär kring 1890. Men den 15 juni 1894, som hade varit en helt vanlig dag, hon hade haft musiklektion med sina söner på eftermiddagen, kände hon sig plötsligt trött, fick huvudvärk och hon gick för att lägga sig en stund. Och hon vaknade aldrig upp igen. Kanske var det en stroke, man vet inte säkert. Men vad man vet är att hon efterlämnade 2 förtvivlade barn och en kanske ännu mer förkrossad Julius. Julius hade varit en oerhört produktiv tonsättare, men de 2 åren som följde på Amandas död skrev han inte en enda ton. Istället tog han itu med Amandas manuskript till pianokvartetten som hade blivit liggande. Han renskrev partitur och stämmer och gjorde kanske lite justeringar här och där. Det var en del av hans sorgarbete, kan man tänka sig. Och efter sista ackordet i finalen har han daterat renskriften till den 6 april 1895. Och efter det har han lagt till ett citat från Horatius: Non omnis moriar. Jag skall aldrig helt dö. Och visst är det så. Amanda lever vidare genom sin fantastiska musik. Och jag tror hon svävar nog själv här ovanför oss. Och hon är nog lika glad som jag över fantastiska musiker som Bengt och Cecilia och Katti, som bidrar till att sprida hennes musik och ge henne den uppmärksamhet hon förtjänar. Här har vi den sista bilden på Amanda i hemmet. Man vet att det är hemmiljö, för att vas och kandelabra som man ser här, de finns fortfarande i ättlingarnas ägo. En vän till Röntgens, den musikälskande teologen Abraham Lohmann,
Han ger en bra bild av Amanda i sin nekrolog. Han skrev följande: det är med ett stort nöje att kunna säga att hon varken med sina talanger försökte dölja bristen på känsla eller hade behov av den glans som en inlärd konstfärdighet ger. Men den som tror att jag kraftigare vill betona det älskvärda hos denna kvinna för att skyla över brister i hennes konstnärliga individualitet, den har helt missförstått mig. Den stilla enkelheten i hennes sätt skulle kanske fått en ytlig betraktare att tro att här inte fanns något utöver det vanliga. Men den som såg djupare, den som kunde skilja på sann konst och falsk yta, fick snart klar för sig att en alldeles eminent konstnärlig individualitet här uppenbarade sig och bjöd av sina rika gåvor till alla de som förstår, ser, hör och äger ett ofördärvat sinne för allt skönt, sant och gott. Pianokvartetten kommer ni inte få höra ikväll på grund av personalbrist, skulle man kunna säga. Men vi ska avrunda med något som spelar minst lika högt. Och det är ett verk som Amanda skrev när hon var 20 år gammal. Hennes alldeles nyupptäckta pianotrio i S-dur. För 3 år sedan när Amandas ättlingar hade en släktträff i Amsterdam så gick barnbarnsbarnet Reinhard Charles. Han gick hem och letade i sina nothögar. Och mitt bland konserver av Bach, Beethoven och Brahms så hittade han en liten brun pärm, dummy pärm, som det stod Amanda Mayer på. Och vad fanns in i den? Jo, hela hennes pianotrio i prydlig renskrift. Och Cecilia, Katti och Bengt har uruppfört den här för bara ett år sedan. Det är den nya editionen färdig. Och det blir första gången som den spelas i Landskrona, så cirkeln sluts, pianotrion kommer hem. Välkomna Amanda Trio. Efter Amandas död så höll man en minnesceremoni i Stockholm. Och författaren Henrika Widmark skrev då en dikt för vännernas räkning där hon sammanfattade känslorna. Vi tänkte att ni skulle få höra den nu som avslutning innan vi tar kvartning. Väna Amanda, så må vi blanda sakarens tårar med ljus och med sång. Drapa och klinga, tonerna svinga, häll var dig som vi älskat en gång. Hän över tingen lyfter du vingen upp till en skönare, ljusare sfär. Frigjord från banden höjde sig anden, sörjande vänner du lämnade här. Men fast en gåvan bördats från ovan, utav de allvise gudar igen, minnet förklarar skönt och bevarar allt vad du var som konstnär och vän. Ädelt du tänkte, geniet skänkte ymnigt dig gåvor av skönaste slag. Lärde dig skatta konsten och fatta, stor är blott den som kan glömma sitt jag. Klart var ditt öga, soft så föga själen berört som sig speglade där. Ljus var din panna, rena och sanna bodde därinom av tankar en här. Rikt var ditt hjärta, glädje och smärta kunde ju vännen som tryckte dig förtro. Fel du förglömde, hårt du ej dömde, kärlek spred värme och ljus i ditt bo. Härligt är livet, den det blev givet att kunna älska och älskas som du. Ljuvt är att tänka, döden kan skänka livet igen mera härligt än nu. Vän som vi mistat, runan vi ristat,
tolka den kärlek dig ägnas en gång. Kärt i vårt sinne, lever ditt minne, lever i glädje, i ljus och i sång. Tack så mycket, Bengt. Vi tar fasta på... Får jag göra? Tack. Vi tar fasta på ljuset och glädjen och återvänder till Amanda, 20 år gammal. Sprudlar av energi och ungdomlig livsglädje i sin pianotrio som är sista numret ikväll. Innan vi slutar så vill jag bara tacka publiken för att ni kom hit. Valde Amanda Mayer som fredagsmys istället för tv-soffan. Och tack till Landskrona församling för att ni fick komma hit. Och vi vill också särskilt tacka Lennart Lundholm som stod för grundforskningen om Amanda Mayer på 90-talet, var det väl? Var 80-90-talet. Och utan ditt fantastiska arbete så hade vi kanske inte haft någonting idag nästan. Tack så mycket, Lennart. Vi vill också tacka Claes Gagge och Levande Musik i Stockholm för dagens forskning och arbete på Amanda Mayers musik. Vi vill tacka Amanda Mayers barnbarnsbarn och barnbarnsbarnbarn för all hjälp med allt möjligt underlag, texter och inte minst fotoarkiv. Och den här pianotrion, framförandet av den, vill vi speciellt tillägna ikväll Fritjof Tjadas, en av Amanda Mayers fem barnbarnsbarn som gick bort i förra veckan. Han var en av dem som drev mest på för Amanda Mayers musik och om jag inte minns fel så kom han till Landskrona när han var bara 17 år. Han lyftade upp till Sverige för att få söka sina rötter. Och han hade ett speciellt förhållande till sin kära, vad blev det, farmors mor. Någonting. I alla fall. Tack så mycket för att vi fick komma. Och sist men inte minst vill vi tacka Amanda Mayer för musiken. Tack för ikväll. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.